Hej och välkomna till Sundhult. Jag står vid grillplatsen i Sundhult. Kvigorna har precis fått lite mat här och så. Står och tuggar. Idag tänkte jag prata lite om vad du ska tänka på när du vill starta en småskalig gård. Det jag har gjort det är att när jag tittar igenom vilka videoklipp på vår YouTube-kanal som har fått flest tittningar det här året, så var det den filmen som handlade om hur mycket mark man behöver när man startar en småskalig gård. Och jag tänkte följa upp med det med några saker som jag tycker man ska tänka på när man ska starta sin småskaliga gård. Den mest tittade filmen under 2021 på vår YouTube-kanal var alltså den som handlar om hur mycket mark man behöver för att starta en småskalig gård. Eller snarare lite tankar kring det. Och jag sa där bland annat att svaret är hur långt det är ett snöre. För det finns så många olika parametrar som bestämmer det. Ja, det är svårt att säga hur mycket mark du behöver för att köra igång ett småskaligt lantbruk. Det är som att säga hur långt det är ett snöre. Det beror helt och hållet på hur du använder den marken som du har tillgång till. Eller den skogen du kanske har. Vi har ungefär 98 hektar skog här. Kan man leva på det? Kan man leva på 5 hektar? Det kan du kanske göra om du tänker dig att du förädlar skogen och bygger någonting. Kanske någonting unikt för den platsen där du är. Eller ja, hitta någon unik modell som du säljer eller ett hantverk. Och då kan ta bättre betalt. Och då får bättre betalt för den skogen du har när den har passerat igenom dig och du har förädlat den. Det är precis det vi gör med våra Highland Cattle. För det finns så många olika parametrar som bestämmer det. Hur marken ser ut där du ska bedriva din, eller där du har din gård, och sen vad du kan bedriva för verksamhet där. Och inte minst vad du själv vill göra. För någonting, för det är flera olika parter. Jag tror jag pratade om holistic management och jag tänkte gå in lite mer i det. Och jag tänkte beskriva det här med hjälp av en tallriksmodell, min tallriksmodell här. Det fanns också ett klipp nyligen där jag pratade om grönbeteshönan och gick in lite mer i det regenerativa. Där nämnde jag att det är flera olika intressenter som börjar vilja definiera begreppet regenerativt lantbruk. Så jag tänkte jag skulle ta chansen att beskriva lite mer av min syn av det. Det är de flesta då som går in nu och vill definiera regenerativt lantbruk och på något sätt certifiera det. Då går de in i den ekologiska biten och försöker göra att likställa regenerativt lantbruk med endast ekologi. Men för oss är det alltså tre punkter som behöver vara med för att kalla det regenerativt. Dels är det ekologin, den är viktig. Men också hur man är i samhället socialt. Liksom, vad bidrar man till samhället? Hur vill jag vara i samhället? Och hur interagerar vi med samhället? Och ekonomi. Om vi då tänker oss att vi gör en egen tallriksmodell här nu. Där vi pratar om de här tre begreppen. Ekologi, samhälle och ekonomi. Så tänker jag mig att det ekologiska, det är som att vi tar ett ägg och balanserar det här på tallriken. Och sedan så kommer samhället som vi också ska balansera där på något bra sätt. Och så kommer det ytterligare ekonomin. Och de här tre ska vi försöka kunna balansera och hålla ihop så här. Det jag kan uppleva det är att vi kanske får lite vikt över åt ena kanten så att det ena ägget liksom ramlar av och går sönder. Så det vi vill uppnå det är ju liksom att få en balans så att alla äggen ligger liksom lagom på tallriken och att du som person då verkligen kan balansera de här äggen så att de hamnar på rätt läge och att du känner att det är så här jag vill leva mitt liv. Om vi då tänker oss att det här ägget är den ekologiska biten, så är det alltså det som man nu försöker definiera och ställa krav på när man pratar om regenerativt lantbruk. Och där tycker jag är fel, utan det är ju egentligen att man ska certifiera den ekologiska delen av det totalbegreppet av regenerativt lantbruk.
Och det kan man göra på olika sätt. Vi här i Sundhult, vi har tittat lite på en australiensisk variant som heter The Soil Health Card, som handlar om jordhälsan, där man genom, jag tror det är 10 olika enkla försök, kan hålla koll på vad som händer med ens jordhälsa. Och det regenerativa, alltså regenererar, betyder ju att återskapa, att man bygger upp hela tiden. Och det är ju det som är det regenerativa lantbrukets ekologiska del, det är att man hela tiden förbättrar. Man hamnar inte i en status quo där, liksom, där man fortsätter. Det är inte hållbart, liksom, man ligger inte på samma nivå så att det inte dippar eller går upp, utan här är ju målet att man ska få det att gå uppåt och bli bättre och bättre. Och då måste man ju givetvis mäta de ekologiska punkterna, och sen tanken är ju att vi ska imitera naturen och låta använda den energin som finns i naturen. Mycket genom fotosyntesen som vi använder, solenergin och energiflödena. Det gäller att få, man kan säga, 3 cykler att fungera mycket bättre. Vi har ju då kolcykeln som egentligen tar kol ifrån luften för att vi behöver mer bränsle i marken till det som växer. Så kolcykeln, det är en cykel. Sen har vi vattencykeln, att vi blir bättre på att ta upp vattnet, bibehålla vattnet i marken, kunna använda det vattnet när det är torkperioder, helt enkelt bli mindre känsliga till variationer i vädret som finns. För det klarar naturen av ganska bra, om inte då vi människor har varit där och plockat i det ekologiska systemet och lite förstört den inbyggda kapaciteten som ekosystemet har. Och sen så har vi den sista cykeln också, som är mineralcykler, som alltså vilka näringsämnen, hur får vi ut fosfor, kväve och sådana saker, och använda de naturliga processerna för att arbeta med den cykeln helt enkelt. Och det finns olika sätt då att försöka se när man förbättrar. Och Soil Health Card som vi har tittat på, den australiensiska varianten, är ett sätt. En annan koncept som finns är Ecological Outcome Verification, EOV, som Savory Institute har tagit fram, som är liksom ett protokoll där man följer och mäter punkter som man då gör lite försök på sina marker, och sen efter en tid, ett antal år, så gör du nya tester och kan då se att det hela tiden sker förbättringar. Du som konsument kan ju se till att vara med, och om du har möjlighet att prata med de producenterna där du handlar ifrån, eller vara nyfiken och se om de arbetar med jordhälsan och arbetar med att imitera det ekologiska systemet för att hela tiden förbättra förutsättningarna för den gården och marken som finns. För det är ju så, de förbättringar och det vi kan göra här, det skiljer ju sig på de olika bitarna bara inom gården. Och ännu mer från gård till gård och från kust till inland, upp i Norrland, Skåne. Alltså vi har ju helt olika förutsättningar överallt. Och då gäller det ju att man har ett verktyg som utgår från den plats där du arbetar med din gård, så att säga. Och det är som du som konsument, då har du då EOV eller något sådant. Man kan ju fråga efter det eller prata med den bonden på en rekoring till exempel och höra om de arbetar på det sättet. Tittar vi mer noggrant på det ägget som jag kallade för samhälle, så tänker jag att en viktig del är att försöka aktivt delta i det samhälle där man bor och verkar i. Alltså jag tänker då på med grannar i en församling, alltså församling som geografisk yta i kommunen, att man är med och försöker påverka på ett aktivt och positivt, kreativt, utvecklande sätt hur man vill ha samhället. Det är en del i att du ska känna att du lever det liv du vill leva. För kraften ligger i att man gör det tillsammans mycket. Och att man stöttar varandra och liksom lyfter varandra i samhället och drar nytta av att man har olika kompetenser och man har olika liksom lust att göra olika saker. Alla vill inte göra samma saker, men det finns de som vill ta hand om människor. Det finns de som gillar att laga bilar. Det finns de som gillar att bedriva matproduktion då. Och att man utnyttjar varandra och hjälper och lyfter varandra och peppar varandra att utvecklas, lära sig mer och rekommendera kanske
till andra om man känner till personer som är bra. Och då får vi ett starkt ägg som är ett samhälle. Då finns det ett ägg kvar som vi balanserar på tallriken, och det är det som jag kallar då för ekonomi. Pengar. Och människan har ju kommit på det ekonomiska systemet som egentligen är briljant. Pengar är jättebra. Det är klart att vi kan ju sätta värde på att x antal morötter är lika mycket värt som en x antal träskedar där man har saker i handen. Men om det finns någon som tar hand om en annan människa, är det värt 3 morötter? Och framförallt, finns det någonting som jag kan spara? Kan jag göra ett arbete och få en massa morötter för att samla ihop morötter för att kunna köpa en annan tjänst sedan, kan det vara lite svårt. Men om vi istället kan omvärdera och säga att en morot är värd så här många pengar, då hamnar vi på ett helt annat läge och samlar pengar för att utveckla något speciellt. Så den ekonomiska delen är viktig även för att kunna utveckla den personliga i samhället, hur du är i samhället och din roll där, vad du vill göra och vad du vill bidra med och vad du vill göra med gården för att kunna göra investeringar där. Så sedan så gäller det ju som sagt var för mig att försöka balansera de här äggen på tallriken utan att de ramlar av. Och för min del så kan jag ju känna då att det ägget som kallas för ekonomi, den är så tung så att alla äggen rullar åt det hållet, så att vi hamnar på den sidan. Och det beror ju på att när vi har mätt effektivitet så mäter vi det med parametrar som bara tittar på det ekonomiska värdet. Vi har inte tittat så mycket på det samhällsvärdet. Det kanske vi gjorde i början någon gång när vi använde oss av kooperationer för att samverka i byar och sådant. Men sen så blev det i kooperationen också, då blev den ekonomiska ägget så mycket viktigare, så då blev det större, så då vägde tallriken över mot det ekonomiska. Och det ekonomiska har också varit viktigare än det ekologiska. Vi har tittat på verktyg som bara effektiviserar mot ekonomi, och ekonomin har mätt några få parametrar så som volym och vad jag kan ta ut för pris, för marginaler och sånt. Så det ägget har blivit mycket större än det ekologiska, vilket har då lett till att vi har fått mycket koldioxidutsläpp och sådana saker, för vi har varit mer fokuserade på att alla ska kunna köpa billig mat och inte titta på hur det påverkar ekologin och på så sätt också samhället. Så vi har fått en tallrik som är obalanserad. Att få balans på den här tallriken, det är det jag tycker man ska tänka på när man startar en ny gård. Och ni som kan det här, ni vet ju att det här är principen för holistic management. Att man tar de här 3 äggen, 3 benen, 3 punkterna och försöker få en balans till det. Det vi har gjort i Sundhult för att försöka hjälpa till att få den balansen, det är att vi har gjort en process. Vi har gjort ett arbete och verkligen försökt känna efter, vad är det vi vill göra? Hur viktigt är det med ekonomi? Hur mycket pengar är det vi behöver? Vad vill jag göra i samhället? Vad vill jag göra som person? Hur vill jag utvecklas? Hur vill jag utnyttja det jag kan, min kunskap, min kompetens? Och hur kan jag på bästa sätt göra det i samspel med naturen? Och där har vi arbetat fram ett verktyg. Nu är det ett par år sedan som vi gjorde det arbetet med att tänka efter och känna efter. Vi har kommit jättelångt på väg. Vi har provat det här flera gånger med några års mellanrum och definierat för oss, det här vill vi uppnå. Och vi har uppnått mycket utav det faktiskt och kommit vidare. Men nu är det dags att göra ett omtag på det. Och vi gjorde den här senaste innan pandemin. Nu har vi varit i en pandemi, vi har ändå tagit oss framåt. Men nu är det liksom dags att göra ett nytt avstamp här i vår och tänka efter igen. Och då brukar vi göra så att vi samlas en dag i familjen, och vi har samlats i solskensfarmarna också och jobbat igenom en process. Och vi ska göra det igen. Men den här gången så funderar vi på om vi inte ska bjuda in några utav er som följer oss här på YouTube-kanalen. Vi kommer att köra en helg lite senare i vår där vi kommer att gå igenom verktyg som gör
att man kan hålla i och hela tiden arbeta med det man har kommit fram till i en workshop. Workshopen, i den så definierar du vad du vill med ditt liv, hur du vill leva. Det handlar mycket om att kunna välja bort. Det här vill jag inte göra, men jag gör det ändå. Så är ju samhället att det blir någonstans att man ingår att alla gör det här, så därför ska jag också göra det. I det arbetet, i processen som vi gör, då definierar man att ja, men det är de här punkterna som verkligen är viktiga för mig. Och då kan jag säga nej till andra saker, sånt som inte är lika viktigt för mig personligen. Och så kan man titta på det i familjen och man kan titta på det i företaget och lite olika cirklar så för att komma fram till det. Tanken är också att när du har varit här på den här helgen, eller rätt sagt ni som är här, ni kan bilda en grupp tillsammans med oss som coachar varandra vidare sedan under året och stämmer av, känner av, hur går det? Vad har vi gjort? Har vi tagit nästa steg? Och påminna om de verktygen som vi kommer att prata om på helgen också. Att de finns där för att påminna dig om de punkterna som du har kommit fram, hur du vill leva ditt liv. Att hur du följer upp dem och hur du känner att du kommer vidare mot det målet. Och det är ingenting som ska hända bara på ett år, utan det är, livet är ju långt, så att man tittar hela vägen bort och sen så hittar man saker som man kan göra på kort tid och saker som man kan göra längre fram. Så tanken är att man är här, äter mat och så jobbar vi fram det här tillsammans under en helg och så ska vi se till att försöka få lite övernattningsplatser och så. Vi har inte jättemånga övernattningsplatser, så det kanske blir då ett ganska begränsat antal som kan komma hit. Och så får man betala en peng för att vara med på den här helgen då. Så vill du det, följ länken i beskrivning och fyll i din e-postadress där så kan vi skicka lite information senare. Nu ska jag försöka balansera mina ägg här i sundet och se hur det går. Jag känner att det går hyfsat, men det är lite så att jag inte vet riktigt var jag vill ha äggen. Som sagt var, så jag måste nog definiera det, men det får bli lite senare. Men jag försöker med det här, så säger jag hej hej från Sundhult.